idag är vi här på torget och det är roligt att det är så många här trots att det är lite kyligt. Men solen skiner och vi får värma oss här vid eldarna. Jag såg några lövsångarna här av som var lite utspridda här. Jag kanske kan be dem sjunga något. Ja, locka fram dem. Gör det. Locka fram. Ja. Kom si. Som får ha en kör. Ja, det måste ju vara toppenroligt. När kan man få höra mer av lövsångarna då? Ja, det blir lördag den 18 december. Tror jag, är det 18? 18, ja. Kolla med kören. Ja, men precis, de har koll. Jag bara slår här och slår och ser riktigt ut. Men de har koll. Lördag den 18 december klockan 17.00 i Strängnäs domkyrka. Tillsammans med Strängnäs orkesterförening, minsann. Ja, det får vi bara inte missa. Nej, det får ni inte missa. Ska man köpa biljetter i förväg? Ja, det ska man göra. Om man vill vara säker på att få en plats så ska man göra det. Och det kan man göra antingen på Aubergine eller på nätet. Det finns om man googlar in på våran Facebook-sida, Lövsångarna, då får man all information som man behöver för att kunna köpa sin biljett digitalt. Och där står det även också hur man ska förhålla sig till covidpass och hur man ska göra för att skaffa sig ett sånt om man inte har det redan. Det kommer nämligen vi att kolla, som Länsstyrelsen har gjort det här. Och det har vi gjort för att vi ska kunna ha konsert. Det ska man också komma ihåg, annars hade det inte blivit någonting alls. Precis, vi är tacksamma för det helt enkelt så att vi kan göra det säkert. Ja, exakt. Så vi ska försöka göra det så smittsäkert som möjligt. Och det jag kan säga också är att det är bra om man kommer i god tid. För det kommer naturligtvis att ta lite längre tid med när vi ska kolla både covidpass och biljetter. Så att det blir en trevlig dag hoppas jag. Och kanske man får vänta lite grann, men om man kommer lite i tid så tror jag att vi kommer att lösa det. Vi kommer att ha många personer som kommer att hjälpas åt att vi får det här ordnat, tycker jag. Perfekt. Men då ser vi fram emot den 18 december. Ja! Men någonting mer kan vi få höra här, va? Ja, vi tar en låt till som ni också kommer att få höra på julkonserten, såklart. Det är en låt man inte kan komma förbi. Nu ska vi sjunga en kapella och det är också mysigt, utomhus är alltid spännande. Men in i värmen i Strängnäs domkyrka, där får vi då komp av Strängnäs orkesterförening också. Så då blir det extra allt kan man säga. Extra. Ja. Härligt. Härligt. Okej, nu kör vi nog mer nu. Nu kör vi en sista.
Hur glad är du? Trevligt. Tjena. Hur är det att sjunga i kylan? Ja, det är värmande. Det är mysigt, det är värmande. Välkommen Kristina Wetterberg från Sparbankstiftelsen Rekane. Tack så mycket. Sparbankstiftelsen Rekane som är så viktig för vår stad, för Strängnäs och för alla föreningar här. Berätta lite vad ni gör. Vi är hälftenägare till Sparbanken Rekane och det överskott eller den vinst som de gör delar vi ut till näringsliv, kultur, idrott och utbildning. Men kulturdelen är en stor del. Ja, verkligen. Det är ju väldigt många föreningar här i stan som har fått fina bidrag för er och, från er och det är ju tack vare er som vi kan göra många saker, till exempel julkalendern. Jag jobbar ju också för Mitt Strängnäs och ni är ju, stöttar ju oss stort och varmt i Mitt Strängnäs också. Det är jätteroligt att kunna göra det. Det känns så bra. Ja, och nu närmar vi oss ju faktiskt det här stora jubileumsåret 2023. Och det är klart att här så kommer vi att göra allt för att göra det här till ett jättefestligt år. Hur tänker ni om 2023 här i Strängnäs? Vi har ju bland annat träffat Pernilla och börjat prata om det. Och vi pratar även med Vasaspelet. Och Gustav Vasa-föreningen, tack. Så att vi vill självklart vara med och hjälpa till och bidra där. Så att det blir ett riktigt häftigt firande. Det blir ett jätteroligt år, tror jag. Ja, Strängnäs har ju verkligen mycket att erbjuda när det kommer till historia och kultur och sådana saker. Så det är ju ett år som vi vill ta tillvara, men kanske är det många saker som vi vill fira, inte bara att Gustav Vasa valdes, men det är en viktig tid för Strängnäs. Ja, en viktig tid för Sverige. Vi brukar säga att det är egentligen kanske inte just Gustav Vasa som vi
fira, men det var ju liksom starten för nationen och vi firar vägen framåt till det fantastiska land vi har blivit. För en minut sen så brann den, en sekund sen försvann den, var det bara jag som såg. På radio sjöng de om fred på jorden, jag ville tro de slitna orden. Tänd ett ljus och låt det brinna, aldrig hoppet försvinna, det är mörkt nu, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Jag fick ett kort, jag visste inte vart det låg. Jag såg på kartan, du är på andra sidan jorden. Men det är samma himmel, det är samma hav och stjärnan som jag såg. Följ för att allting som i drömmen, följ för att vi aldrig glömmer. Tänd ett ljus och låt det brinna, låt aldrig hoppet försvinna, det är mörkt, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten. Lite bjälleklang ska det bli nu, det är fina man. Ja, det är lite special, ni får gärna sjunga där hemma. Det gör ni också, kanske. Oh. Nästa lördag den 11 och då är det också julmarknad i Strängnäs. Så då blir det full fart från tidiga morgonen och hela dagen. Sen så kommer vi också även att vara här den 18, lördag 18. Och då kommer scouterna också att sälja julgranar här på torget.
Så har man inte hunnit köpa julgranen, då är det hög tid då, den 18. Med det här tackar vi för idag. Följ Strängnäs julkalender varje dag. Klockan 7 lägger vi upp en ny lucka på Facebook, på Instagram och på YouTube. Varje dag ända fram till julafton. Varmt välkomna att följa Strängnäs julkalender. Tack för idag.